Välkomna till Svan i studio. Idag ska vi titta till Lucasinhos förlust mot Ole Lito. Ja, men Lucas, jag tänkte fråga dig först och främst. Din entré i Allsvenskan. Du har en liten annorlunda attityd, karisma som sticker ut lite än de andra här. Vad säger du om det? Ja, men det har jag absolut. Och sen blev det kanske extra tydligt att jag är så, eftersom att de andra är tvärtom. Tror du att jag kan psyka dem också i matchen? Definitivt. Däremot så får man nog vara lite försiktig med exakt vad man säger till vissa spelare. Men det är klart att man känner folk gör ju att man vet deras punkter som man kan trycka på. Taktiskt alltså? Ja. Tror du att det sticker i mångas ögon? Det sticker nog i väldigt många ögon. Men jag tycker att det är en del av spelet och att det gör allting mer intressant. Så att, jag välkomnar det från alla håll. Mm. Är inte det känslan också att många av de här spelarna tar efter dig? Har varit lite mer kaxigare, lagt lite mer pikar i matcherna? Ja, det är möjligt, men jag tycker det är kul att man lägger lite pikar. Och sen är det ju mycket mot just mig, eftersom att folk tycker att det är kul liksom, men då får de det tillbaka. Mm. Ja, intressant. Vi tar och kika på matchen då. Här har vi det. Här har vi det. Förklara. Nej, jag blir lite osynkad med mittfältet och sen hänger inte riktigt min mittback med anfallens löpning där. Backlinjen ligger lite för långt ifrån varandra och det är ett fint FIFA-mål. Jag hinner inte riktigt få tag i min målvakt heller, så att han kan lägga in den där i bortre ganska ostört. Så att det är ett fint FIFA-mål. Mm. Vi hoppar rakt vidare i nästa mål. Här har vi det. Ja, men det här är precis i början av andra halvlek och jag känner att jag börjar växa in i matchen lite. Och sen har jag kontroll på det här inlägget här. Spammar, rensning, men går in i mål. Nej, jag vet inte vad jag ska kommentera kring det. Händer det ofta? Nej, alla som har spelat FIFA vet ju att jag har ganska mycket otur där. Ja. Ja, det är bara att se. Det är självmål. Ja. Rakt igenom. Jag kommer ihåg till och med Ivan sa det. Det är på plats där. Nej, det är tråkigt, men det är ett mål. Skrek han ut. Okej. Så har vi 3-0 målet här. Mm. Det är fint passningsspel här. Det går väldigt, väldigt snabbt. Som sagt, jag snackade om gameplayet. Det går väldigt, väldigt snabbt. Jag tycker jag har kontroll på hans Mbappé med min Alexandra här. Skulle precis tackla honom. Och jag blev lite förvånad att han sköt felvände. Men det är ett fint avslut och det är ett bra mål. Mm. Hur kändes det då att släppa in liksom 3-0 i en så stor match? I och för sig var ju Malmö-matchen också stor, men mot Ole Lito som du känner. Mm, nej, men det är klart att det var väldigt, väldigt jobbigt. Jag var ganska säker på att jag skulle vinna matchen. Men jag kände redan från start att det var svårt att hänga med i tempot i gameplayet. Så att Olle var klart bättre än mig och vinner rättvist. Är du bättre än Ole Lito? Ja, det är jag. Men jag vann 3 igår. Så att det är mest besviken på mig själv. Så att jag får skärpa till då. Mm. Tack så mycket, Lucas. Lycka till nu i fortsättningen av Allsvenskan. Tack själv.